Hej och varmt välkomna ska ni vara till ännu en vinnarfilm med mig, Alexander Söderberg. Det är jag som är ordförande för Vinnarskolan. Och Vinnarskolan visar till vad just ni ska få de verktyg som ni behöver för att bli mer framgångsrika i era liv. Idag ska jag ta vid lite det jag avslutade förra gången. Och förra gången så beskrev jag den här elsparkcykeln som en riktig leksak för ordentliga latmaskar och en symbol för latmasksamhället. Jag hoppas ni inte blev allt för kränkta eller stötta av det avsnittet. Det var meningen faktiskt att provocera lite, men ibland behöver man faktiskt bli lite kränkt och stött för att kunna ta tag i sig själv och göra något åt sin situation. Det är endast genom att få höra att du gör något som kanske är dåligt för dig som du faktiskt kan ta tag i dig själv och göra något åt din situation. Annars kanske du bara lever i blindo och tror att allt är frid och fröjd och att ingen skada är skedd. Och jag är en sån som skiter lite i om folk kommer med orättfärdiga och personliga påhopp. Sådana där ad hominem-angrepp. När man går till angrepp på personen. Skulle någon säga att jag är en latmask, eller dålig, eller hemsk, eller vad det nu är. Jag tänker inte särskilt mycket på det. Särskilt om jag inte är något av de sakerna som de säger. Så att då går livet vidare som vanligt igen. Men... vad är det då jag ska prata om idag? När vi ändå är inne på det här latmaskspåret och den här latmasken som bor inom oss alla i mer eller mindre utsträckning, så ska jag ta upp de 10 vanligaste ursäkterna till att man inte vill träna eller struntar i att träna. Och jag kommer i varje sån här punkt att gå igenom en liten lösning på vad man kan göra för att mota den här ursäkten i grind och faktiskt göra sig av med den och ta tag i träningen istället. Så vilka är de här 10 vanligaste orsakerna till att du inte tränar? Den första är att jag hatar träning. Hur många gånger har du inte hört folk som säger jag tränar inte för jag hatar träning, det är så tråkigt. Ofta är det personer som knappt har tränat särskilt mycket hela sitt liv och inte testat olika träningsformer. Och som efter att ha testat några gånger i barndomen eller ungdomen och inte tyckte det var kul, så har de på något sätt automatiskt sagt sig själva att all träning är skit och all träning är lika tråkig som den här träningsformen. Men du måste ju testa och hitta en träningsform som passar dig. Det är det som är lösningen på det här. Att hitta en träningsform som du är bekväm med och som du inte känner att du plågar dig själv till döds av att göra. Jag kan ju säga själv att jag som håller på med löpning, jag tycker inte alltid att det är jättekul. Men det ger mig en enorm tillfredsställelse efteråt. Och de dagar jag känner mig lite sliten kanske jag inte cyklar. Eller jag springer särskilt mycket utan jag cyklar lite istället. Variera träningen. Så att variera träningen och hitta en träningsform som passar dig. Så lovar jag att du kommer tycka att träningen är betydligt mer angenäm. Och inte lika plågsam och tråkig. Så det här med att du hatar träning. Det kan du inte säga om du har testat alla träningsformer som finns. Och det kan garantera att du som kollar på det här inte har gjort. Vilken är den då näst vanligaste ursäkten, nummer 2, till att inte träna? Det är att man är för upptagen med antingen studier, arbete, föräldraskap eller hobbies eller någonting annat som tar upp tid från träningen, som tar mycket tid. Ja, jag förstår att om man är förälder att mycket tid går åt till att ta hand om sina barn. Jag förstår om man är heltidsstudent, jag har själv varit där. Är väldigt upptagen med att plugga inför tentor och kanske deltidsjobba och annat. Men det finns alltid en liten lucka. På i alla fall en halvtimme, tre kvart som du kan klämma in någonstans under dagen. Garanterat. Och lösningen är ju då att planera bättre och kolla på vad du gör av din tid. Jag kan garantera att du kan hitta tre kvart, någon timme där under dagen. Eller när du nu får tid ledig. För att du lägger säkert timmar på sociala medier, tv, filmer, YouTube-klipp med gulliga katter eller allt vad det nu är. Som tar bort från din tid istället. De här onödiga tidsfördriven lovar jag att du kan skala bort och få tid till träningen. Det finns alltid små luckor till träning och kom ihåg att träna minsta lilla. Bara om det är så för några minuter. Eller en kvart, 20 minuter kanske. Så är det tillräckligt och mycket bättre än att inte träna alls. Än att skippa träningen bara för att säga att man inte har tid. Det finns alltid tid. Det handlar bara om att göra sig den här lilla tiden. Vilken är då den här tredje ursäkten, vanligaste ursäkten som folk använder till att inte träna eller till att hoppa över träningen? Jo, det är att jag är för trött för att träna. Orkar inte. Så jobbigt. Ja, anledningen till att du
antagligen är trött, det är för att du inte tränar tillräckligt eller inte ger dig ut och tränar just när du känner dig lite trött. För jag lovar att hur trött du än känner dig så kommer du genom efter ett litet träningspass. Om du startar det när du känner dig som trött, att känna dig betydligt piggare efteråt. Och när du börjar röra på dig, gör det till en vana, då kommer du känna att den här tröttheten är inget större problem längre, utan du motiverar dig själv lite mer för varje gång om du ger dig ut när du är trött. Så när du känner så här att jag är för trött för att träna, okej, men träna då lite grann. Börja åtminstone träna lite grann och sen se hur du känner dig. Det är alltid värt att känna efter och se om du klarar det. För klarar du det förbi början av träningen fast du är trött, då kommer du att klara den i framtiden också. Det kan jag garantera. Det handlar bara om att mota den här ursäkten, jag är trött i grind, och faktiskt träna fastän du känner dig lite trött. Du får alltid lite mer energi efter träningen, hur trött du än är. Jag lovar, för jag har själv varit där många gånger. Och vilken är den fjärde vanligaste orsaken till att hoppa över träningen? Jo, det är att man tycker det är för svårt och det är för smärtsamt. Det är inte särskilt svårt att hitta en enkel träningsform som varken kräver särskilt mycket eller dyr utrustning och som du kan göra vad som helst. Jag menar, hur smärtsamt är det att gå en promenad? Är du inte handikappad eller har brutit ett ben eller har något annan form av kanske medicinsk åkomma så att du verkligen inte ens kan promenera, så kan du i alla fall göra det. Och det är väl inte för smärtsamt eller för mycket att göra. Och det är då du får anpassa träningsformen lite. Att kan du inte springa eller jogga så kanske du kan gå. Och kan du inte gå kanske du kan cykla istället. Eller lyfta lite vikter eller göra något. Eller simma bara du kommer ut och rör på dig lite. Det är det som är huvudgrejen. Och det är just att ta sig förbi den här tröskeln i början. När det är lite smärtsamt, när det är lite tungt. Det är det som är halva grejen. För när du tar dig förbi den här tröskeln varje gång så blir det lättare att ta sig förbi när du gör det nästa gång och nästa gång. Så att det är för svårt eller smärtsamt, det är en ursäkt som absolut inte håller. Och ja, det gör ont i början när du tränar ifall du är nybörjare eller inte har tränat på ett tag. Du får träningsverk, det gör ont för du använder inte de här musklerna regelbundet. Men den träningsverken kommer bli mindre och mindre för varje gång när du gör till en vana. Så att ut iväg med den här ursäkten att det är för smärtsamt och för svårt att börja göra något enkelt. Det minsta lilla istället. För det är bättre än att inte göra någonting. Och den femte vanligaste orsaken på den här listan. Det är att jag är skadad. Jag har pajade knän eller kan inte göra något annat. Men ja, det kanske är sant. Och jag förstår ifall att du inte kan utföra vissa träningsformer om du är skadad. Om du till exempel skadat axeln. Eller överarmen eller brutit en arm så kan du ju såklart inte lyfta. Men du kan kanske promenera i alla fall. Och har du dåliga knän eller något för tillfället. Ja, du kanske kan cykla. Du kanske knäna klarar. Kanske simning klarar den. Du kan klara en promenad. Du kanske lyfta lite vikter. Men det finns så mycket andra träningsformer du kan göra. Beroende på var du är skadad. För är du inte multisjuk. Eller har något svårt handikapp så att du verkligen inte kan träna alls. Så finns det alltid små träningsformer som du kan ta dig till. Om du är skadad någonstans oftast. Det är så jag har gjort i alla fall när jag har varit skadad tidigare. Att jag har fått variera träningen. Kör alternativt och sånt tills det är bra igen. Till exempel cyklat. Eller åkt skidor när jag har varit för när jag inte varit löpklar eller i löpform så att säga. Så att det går att träna om man är skadad. Det gäller bara att hitta en träningsform som inte belastar skadan du har. Och nummer 6 på den här listan av vanligaste ursäkter att inte träna. Det är att man är för gammal. Det där är ett väldigt underligt argument. Vadå för gammal? Du är aldrig för gammal för att börja med någonting. Det finns ju fast någon som börjar med sina hobbies eller yrken som de kanske egentligen vill att göra hela livet när de är 80-85 år. Vadå för sent? Du som kollar på det kanske bara är 40-45 och säger jag är för gammal för att träna. Jag har aldrig börjat och ingen idé att börja nu. Det är aldrig för sent att börja. Det är den sämsta ursäkt som finns. Det är att man är för gammal eller att det är för sent att börja något. Det är bara för sent om du själv säger att det är för sent. Men du ska veta att det gäller att börja någonstans. Och det är bättre att börja sent än att aldrig börja alls. Bättre sent än aldrig heter det. Och att det finns ju fullt med gamla människor som börjar träna först på äldre dagar. När de sett vilken bra effekt det haft på dem. Och om de vågar gå och träna. Och om de inte skyller på att de är för gamla.
Så vad har du för ursäkt att säga att du är för gammal? Det håller absolut inte. Och hon, den där åldringen, hon var ett hon som gick bort nyligen, Dagny, som var 111 år eller något. Hon sa ju inte att hon var för gammal att lära sig internet och datorer och allt vad det här. Medan andra pensionärer klagade på att jag är för gammal. Då sa hon så käckt att ja, jag är minsann över 100 år. Ja. Och jag börjar med det här. Jag är inte för gammal. Då är inte du för gammal heller. Och det har ju hon så rätt i. Eller hade hon så rätt i. Så att man är för gammal, det håller inte heller. Och att börja sent är mycket bättre än att inte börja alls. Så att ut med den här ursäkten. Du är aldrig för gammal. Nummer 7. Det är också en sån här underlig ursäkt att det är för dyrt att träna. Ja, om du ska träna på det kanske mest fashionabla gymmet i Stockholms eller Göteborgs innerstad så kan ett sånt kort kosta ganska mycket. Ja, det förstår jag. Men träning behöver inte alls vara dyrt. Särskilt inte om du håller på med enklare träningsformer som gång eller så promenader eller löpning till exempel. Det behöver inte alls vara dyrt. Allt du behöver är fasen ett par skor och ytterkläder. Så att, och det finns ju utegym i de flesta städer, vad jag vet. Kan du använda ett sånt om du inte gillar att använda hantlar eller vikter. Man kan annars köpa hem ett par hantlar, hitta begagnat. Det finns mycket du kan göra för att träna och det behöver absolut inte vara dyrt. Det kan behöver nästan inte kosta någonting egentligen. Och huvudsaken är att man går ut och rör på sig, att man får det här blodflödet, att man får igång kroppen. Så att det här med att ska det är för dyrt att träna. Det är också ett sånt argument som jag tycker inte alls håller särskilt bra. För att träning behöver inte vara dyrt. Det är om du själv vill göra det dyrt som det blir det. Och ja, börja det lilla. Börja promenera utomhus. Det är den billigaste motionsform som finns. Det och utegym. Och det kostar dig bara ett par skor. Och om du inte springer väldigt mycket som kanske undertecknad så kommer de här skorna hålla väldigt länge. Ett par kommer ju hålla säkert ett år för dig. Det kan jag garantera. Beroende dock på hur mycket du sliter på dem givetvis. Men ungefär ett år. Och en sån här underlig ursäkt, nummer 8, nu börjar jag närma mig slutet här. Det är att jag vågar inte träna. Jag vill inte visa mig att träna. Jag är för generad för att träna. Jag är för inaktiv. Det är en sån här, och därför vill man inte börja igen. Men jag tror inte att jag många gånger har tänk på hur löjlig jag ser ut när jag springer maraton efter 3,5 mil och kroppen sjunker ihop och är trött. Man är, ser ut som att ögonen är uppe i huvudet och man är någon helt annanstans. Ja, man kanske ser lite löjlig ut när man tränar. Men det är ju någonting som man får lära sig att hantera med tiden så att säga. Att är du rädd för att gå ut och träna, men nu ska du då kunna komma igång? Vi har ju alla varit nybörjare någon gång och ser dumma och klumpiga ut. Så att det är bara att ta sig över den här tröskeln, den här pinsamhetströskeln. Det är färre som skrattar och tänker på det än vad du tror. Det sitter i ditt huvud, det här med att folk skrattar åt dig eller tycker du ser löjlig ut när du tränar. Det är som sagt, det är bara hjärnspöken mestadels. De flesta bryr sig inte överhuvudtaget om att en snubbe går ut och joggar eller går eller cyklar eller vad han nu gör i träningskläder. Jag tror det är knappt någon som tänker på det. De enda som tänker på det ska göra sig lustiga folk. Kanske små ungar som håller på och busar runt och härjar runt. Liksom. Men vad gör det? De har inte konsekvenstänkt riktigt heller, småbarn. Så att det är bara att inte bry sig i så fall. Det är så jag försöker tänka i alla fall. Fokusera på träningen och få den gjord istället. Och vad folk säger är skitsamma. Skulle de säga något, ja, det handlar mer om dem själv än vad det gör om dig. Det är trots allt du som försöker föra ditt liv framåt och inte dem. Så att ut med den här ursäkten om att man är för inaktiv eller generad för att träna. Det går över efter några gånger. Bara ge dig ut och sätt igång, det är det viktiga. Och nummer 9, nu börjar närma mig slutet. Det är att jag är för stressad för att träna. Och jag har så mycket att göra nu, jag har så mycket att tänka på att jag hinner inte träna. Det är just när du tränar som den här stressen försvinner. För att du aktiverar mycket hormoner. Och endorfiner och dopamin och annat i kroppen som gör att du mår bra. Som gör att när stressnivån sjunker. Så att säga, du får ju mer av det här oxytocinet och serotoninet och vad det nu är i hjärnan. Så att du blir lugn och kan tänka klart igen. Det är mycket som aktiveras när du tränar. Och den bästa boten mot stress som du har för tillfället, det är just att röra på sig, att träna. Det är så du får ut stressen i kroppen.
Det är så det här bakgrundssurret i huvudet försvinner och du kan börja tänka klart igen. Så att bästa du kan göra när du är stressad är att träna lite grann. Få igång kroppen. Kanske lite kort och intensivt. Eller en lite längre stund, vad du nu vill. Du kommer känna att huvudet är klarare efteråt. Och har du mycket att göra på jobb eller din arbetsplats eller hemma eller vad det nu är. Gå ut på en liten promenad. 10 minuter, en kvart. Kom tillbaka och du kommer känna att det är så mycket lättare i huvudet. Det är vad jag brukar göra när jag känner mig lite stressad med arbete och annat. Att jag går ut på en kort promenad, kommer tillbaka och sen tar jag nya tag igen och har världens energi. Och det kan du också göra. Och den tionde och absolut kanske underligaste och sämsta ursäkten är att jag är ju redan så smal och slank. Varför ska jag träna? Alltså det är så här att bara för att du är smal och slank nu behöver inte betyda att du är bra hälsa. Du kan ha väldigt mycket av det här viscerala fettet, det vill säga fettet kring organen som du inte ser på utsidan. Och du kan ha helt nästan igen täppta blodkärl och artärer och annat. Du kan vara helt åderförkalkad men ändå se smal ut på utsidan. Så att bara för att du är smal eller slank betyder inte att du är god hälsa. Och har du garanterat inte tränat på flera år och fortfarande är smal och slank, ja då är du antagligen verkligen inte i god hälsa. Och du behöver ju träningen för att aktivera dels kroppen och för att bygga lite muskler och för att hålla kroppen igång. För att har du bara lite muskler eller tränar du bara lite så kommer det göra mycket för din för hjärta och lungor, för dina muskler som får lite belastning. För gör du inte det, då kommer dina ben inte få någon belastning, du kommer bli benskör. De behöver lite belastning för att stärkas. Det kommer öka risken för åderförkalkning och benskörhet och allt annat vad det är längre fram. Hjärta och kärl kommer vara i mycket sämre skick. Du kommer inte ha alls samma energi som när du var yngre om du fortsätter att inte träna men är smal och slank. Ja men ni hör, hälsoproblemen består nästan allihopa. Och bara för att du är slank så är de inte helt obefintliga eller har gått bort. Visst, de är mycket färre, många färre än om du är överviktig. Eller fet, givetvis. Men det är fortfarande inte hälsosamt att inte träna, även om du är smal. Så att det är den här kanske sämsta ursäkten, att jag är så smal och slank, jag behöver inte träna. Ja, men strunta i det då och må därefter sen. Eller börja träna och må bättre. Men det var hur som helst de här 10 vanligaste ursäkterna till att inte träna. Och lite små lösningar på hur du kan faktiskt skippa ursäkterna och komma igång med träningen istället. Och jag hoppas att det här driver latmasken ur det lite mer. Och använd gärna de här motfrågorna varje gång någon använder en sån här ursäkt. Och få dem på bättre tankar genom att presentera kanske några av lösningarna som jag just gav. Ni ska ha stort tack för att ni kollade på den här filmen. Det här var allt för mig. Vi ses om några dagar igen. Ha det bäst tills dess.